Återigen varmt välkomna till eh, frågor som kommer från tittarna idag. Med mig i sändningen har jag Matt Oskarsson som jag har ringt upp. Eh, han är väl lite yrvaken nu för det är tidigt på morgonen. Eh, välkommen Matt Oskarsson. <här> Tack Thomas. Men jag är uppe ganska tidigt oavsett så. Men eh, det är ju lite efter, vad ska vi säga, 13 helgen här så, mm. så att, eh, det är som det mm. Vi har ju pratat vid i dagarna, vi har några frågor som vi har sett att folk eh, återkommer till eh, när det gäller mordet och mordutredningen eh, Olof Palme. Eh, det är många som har skrivit till oss och vi kommer att titta på framförallt de här två finskarna som stod vid Dekorima-hörnet. Vi kommer att prata om dem idag. Vi kommer att prata om fotografen Ulf Karlsson. Hans filmrulle eh, har ju hamnat på lite avvägar. Eh, vissa foto finns ju och vi ska prata om det idag. Vi kan prata om olika händelseförlopp, A, B och C, när det gäller ambulanserna och framförallt det nu kallar för saipo ambulansen Och sen mm. har vi då en mössa från Olof Palme som är försvunnen från mordplatsen. Har det någon betydelse? Det är en del ja, tittare som ställer frågor om just det. Många har blivit dömda, framförallt i USA, efter eh, vittnesmål. Eh, och där man sedan har frikänt dem. Vi pratar om, om eh, rättsskipningen i USA. Eh, där en del felaktiga vittnesmål har rättats till. När man sedan har, har pratat om just DNA och kunnat visa på att det en person som har blivit dömd, inte var skyldig. Eh, och så har man då på annat sätt hittat eh, de riktiga eh, skyldiga till olika eh, hemskheter. Vi har... Eh, eh, ja, det är väl egentligen de eh, frågorna som vi kommer att koncentrera oss på idag. Och eh, vi kommer också prata om Gösta Söderström. Eh, det är någon som ställer frågan här om... om eh, eh, likaväl eh, Anders Helin eh, som är oerhört fräck i eh, tingsrätten mot Gösta Söderström. Vi kommer att prata lite grann om dig. Vad vill du börja med idag, Matte? Vad tycker du är en riktig kioskvältare så alltså här i början? Jag tycker vi går in och pratar om det här med finskorna nämligen som eh, har sett den här så kallade dekorima Men det finns ju åtskilda personer som eh, framhäver att de aldrig har existerat. Och det, det är ju väldigt märkligt. Det är klart att de har existerat och det är klart att de har sett den här dekorima mannen. Eftersom de har beskrivit utförligt i detalj att hade en walkie-talkie i ena handen och en pangare, det vill säga ett vapen i andra handen. För att kunna beskriva både walkie-talkien och en pangare så måste de ju veta att det var då måste jag sett själva sakerna, så att säga, vapnet och walkie -talking. och Just att hon kände igen den här personen och visste att han hade en bror som tränade uppe i Upplands Väsby, gymmet. Och själva dekorima kom dit. Hon beskriver alltså, eller de beskriver alltså en polis som arbetar i piketen vid tidpunkten. Vi kallar honom för Dekorimamannen men jag tror de flesta vet vad, vem det är i sådana fall oavsett. Och då, då framhäver vi då personer och säger att ja, de har bara gjort så för att sätta dit folk för att jävlas. Och varför skulle man göra det överhuvudtaget? Speciellt när den här Dekorimamannen blev identifierad av andra personer längs med vägen och även har framkommit i alla C-banden. Så att, att de här finskorna, de finns ju med åtskilda förhör, jag vet inte om det är nio förhör med den ena, och fyra eller fem förhör med den andra. Det är väldigt kritiskt. Och att bortförklara dem och påstå att de inte ens har existerat, det är ju det är helt befängt. Det är självklart att de har existerat. Och, så det, det är inget snack om saken. Och förminska dem, det är enbart för att kasta bort fokus från polisspåret och dekorima och de andra poliserna som var på plats, som jag gått igenom i mitt avsnitt, att det var operation med barbergruppen och stay behind, och eh, narkotikaspaning på kvällen. Så det kan man inte alls förklara bort, utan man får faktiskt ge dem lite kred. De har säkert blivit extremt hotade genom åren, det tror jag. Och eh, jag tror de har levt väldigt jobbiga liv genom att vara som jag anser och tror är hotade eller påverkade och så och rädda. Och det är inget liv att leva. Det är förskräckligt. Så att påstå att de inte ens har existerat heller, jag menar det, nej, det är fel. Jag kommer ihåg att eh, den här eh, författaren, medförfattaren eh, till en bok här tillsammans med eh, Lars Hedberg, Bo träffade de här finskarna på en nöjeskryssning eh, där de pratade om vad de hade upplevt och det, och det är egentligen där det kommer fram i offentligheten efteråt. Har du också hört eh, samma sak? Ja, jag känner till uppgiften om den här kryssningen då så att säga och eh, jag förstår ju att, att när de känner igen den här personen och vet om Hans bror, och de kan beskriva allting. Och de går en liten bit och sen så hör de skott. Det är klart att de finnar har en speciell förmåga. De har två, två stycken inpräntade i ryggmärgen. Det ena är att de aldrig har sett något. Och det, eller det första. och Det andra är att de ska hålla truten alltid. Hålla käft. Så är det. Det är finnarnas natur. Va? Så Det är klart att de, de håller tyst om det där och insåg att det här kan ju bli extremt allvarligt och är rädda. Jag menar statsministern har blivit skjuten. Och det som jag sagt tidigare också. Det finns ju åtskilliga vittnen som jag anser har utelämnat uppgifter för att de är rädda. För att de hörde att det var poliser på platsen. och Det kommer dit poliser per omgående, operationen och allting. Så att, vi, att vittnena blivit påverkade, det är ju självklart. Och det, men det, de får ju leva med det själva. Går man inte fram och, och, och träder fram och så, jag menar då, någon gång måste den här strukturen eh, brytas sönder. Man, man måste ju få bort de här människorna som sitter i det här rättssystemet. Och, för menar, de jobbar ju på allihopa. Hela de här grupperingarna jobbar upp sig och sitter i rättssystemet. Och, Vissa är åklagare, vissa blev höga polischefer, vissa jobbade på känsliga positioner om man ser då de som var ute på natten. Nu, nu, nu ska man inte dra alla över en kam, men jag kan, jag kan garantera att det är åtskilliga personer inom polismyndigheten som vet exakt vad som hände. Och det vet de inom partierna på den tiden också om mörkläggningen. Det är därför de sopar bort polisspåret. Så att det, är, det är ingenting att snacka om. Det är, en, det är en skam för Sverige helt enkelt. Det är en skam. Och det får vi leva med tills vidare i alla fall. En sån person som statsminister Ingvar Carlsson lever ju fortfarande. Och det är som jag sagt tidigare så fort de har frågat honom om den här händelsen så vill han inte överhuvudtaget prata. Han är för gammal, han är trött och, och han kommer inte ihåg så mycket. Men han kan komma ihåg finansdebatterna under sin tid som statsminister. Eh, sånt kommer han ihåg, men ingenting som har med mordet med Ulf Palme Han pratar bort det. Eller så vill han inte ens diskutera det. Eh, framförallt när det kommer till eh, lite besvärliga saker. Och jag kan ju förstå honom. Eh, sitter man inne med all den informationen som han sitter inne med så eh, vet han ju om att Ja, Han har sekretessavtal. Och då spelar det ingen roll hur många år. Det är sekretess på själva palmutredningen. Eh, Ingvar Karlsson är säkerligen borta långt innan man öppnar utredningen. För jag kan inte tänka mig att han blir över hundra år. Det är sällan människor blir det. Men eh, en utmaning är egentligen till, till de här gamla partikamraterna till honom runt omkring Ingvar Karlsson och Olof Palme. Att de kan träda fram och berätta vad de vet. På något sätt. Vi finns ju här både du och jag Så att det är ju bara till att kontakta oss på något sätt. Vi kan ju liksom se till så att deras namn inte syns någonstans också. Men vi vill ju gärna ha deras uppgifter. Är det någonting du kan tänka dig och engagera dig också med de här människorna? Ja absolut. Jag dömer ingen. Utan jag tror alla skulle vara glada över att kunna Få mer information om vad som har hänt. så att, jag, menar, jag kan ju maskera rösterna, koda dem så att ingen vet vem de är. och Det är ju källskydd som vanligt. Så att, jag berättar ju inte vem det är som har ringt, men jag går gärna ut med uppgifterna. Mm. Mm. Vi pratar om den här fotografen Ulf Karlsson. Varför är han så viktig egentligen? Du sitter inne på lite uppgifter har jag förstått, eh, Matte. Vi pratar om Sabbatsberg. Vi pratar om kvällen när Ulf Palme tas bort. Och, eh, hur är dina kopplingar till den här fotografen Ulf Karlsson och hans bilder från Sabatsberg på kvällen? Ja, det är som så att eh, en person kontaktade mig då via eh, Claes Hedberg. Han hade kontakt med honom. Hur mycket kontakt eh, den andra killen hade det, eh, till andra, även, det vet jag inte, men eh, jag fick i alla fall bilderna från Sabatsberg. Han hade köpt in dem och jag eh, har ju gått igenom de bilderna då, så att säga, och visat dem också. Och förstorat upp en del och det, det var ju tacknämligt. Och, eh, men personligen så här så anser jag att eh, det finns mer bilder. Och eh, Ulf Karlsson som fotograf, det är väl självklart att man inte bara tar bilder på personers ryggar. Utan det fanns ju systemkameror på den tiden också. Så det är ju självklart att han har lyckats knäppa av ett antal bilder på ansiktet och flertal bilder. Och eh, han fick ju sedan lämna in den här rullen till polisen. Det påstås ju att han har tagit bilderna här eh, efter mordet på Olof Palme på, uppe på Sabatsberg. Mm. Eh, du säger nu att det är vissa bilder som omhändertagna som inte får lov att visas upp eller som har kasserats på något sätt? Eller? Ja, det kan man ju, absolut det kan man utgå från till 100 procent. En fotograf tar inte bara en bild av en bil på ryggarna. Det gör man inte. och Sen en bild till av en annan på ryggen på personerna där. Det gör man inte. Utan det är självklart att han har knäppt av åtskilliga bilder. och Sen fick han väl valda bilder tillbaka. Och eh, Då skulle man ju bra gärna vilja se de bilderna, men de är ju ganska säkert destruerade eller förstörda vid det här laget. Skulle de finnas så skulle det vara fantastiskt. För ur, ur kameravinkeln, eller så att säga, ur, ur press, pressens vinkel och, och kunna publicera bra uppgifter, så är det självklart att man vill ha personer med på bild med ansikte som man kan identifiera. Det är ju inte så bra att ta bilder på ryggar eller på träd. eller på något, Du ska ha något som ett nyhetsvärde. och När han står där och ser det här komma. Det gick självklart att han brände av säkert 7, 8, 10 bilder bilder. De bilderna hade ju varit oerhört bra. För det hade ju även då kommit fram vem det var som satt i höger fram på den här bilen. Nu vet ju jag då ifall jag har förstorat upp det här och gått igenom några gånger att det sitter tre personer i bilen och en yngre... Vilken bild pratar du om nu? Ja, just precis. Det bra att du säger det. Ibland tänker jag hälften och pratar <laughs> hälften. Du får vara på mig på det. <laughs> jo, uh, den Volvon som kör upp då på Sabasberg mm. och uh, Från ett annat håll har jag då hört hur en kille har pratat och intervjuat poliser och i omkrets. Och då skulle det vara så att det var en vän. Uh, det har alltså tillkommit en vän till Mårten Palme helt plötsligt. Och då undrar man var någonstans krokar de fast honom och in i, in i den där bilen om det var honom. Och När han skulle gå upp och dricka te med sin, eller åka hem och dricka te. Hur kommer det sig att han var där? Och Då har jag då en liten teori och spekulerar lite grann. Att det finns ju vittnesmål på att flera personer jagade efter mördaren uppför trapporna jag har gått igenom det i ett program. Och det är ju faktiskt inte så långt eh, att springa ifrån målplatsen om du springer upp på Brunkebergstunneln och sen springer du hela vägen bort till Gamla stan. Eh, eller skyndar dig bort dit. Då hinner man ju faktiskt dit istället för att åka hem och dricka te. Det finns ju också en tidningsartikel där Mårten var på plats. Och Det går ju en kommissarie ut, eller flertal poliser. De hade ju förhört honom. Och... Eh, då skulle ju det kanske passa ihop som en pusselbit. Och Det förklarar ju då hur han kom hem till föräldrarnas bostad och sedan då, så att säga tog en bil därifrån. Men vi har ju också det här scenariot med att det ser ju inte ut att vara riktigt Mårten Palmes flickvän, utan det ser ut att vara en lite äldre dam som hoppar ur bilen. Um, så det, det är fortfarande en del, en del saker som man kan klura lite på här. Vad kan det betyda, Matt om vi får in bilder framifrån istället? Vad, vad, är, vad är det som kan hända? Vad är det vi kan få fram för svar? Vad är det för svar vi söker om vi får bilderna framifrån på bilarna? Där vi ser ansiktena på de som går bilarna uppe på Sabbatsberg som är på väg in till Lof Palme och, och det som sker där inne. Ja, det löser ju mycket. Det löser extremt mycket. och Det ställer ju också många nya frågor. Då får man ju först och främst ställa sig, vilka är de här personerna? Och Ser man dem på framsidan, så att säga, då får man ju bekräftat. Är det Morten Palme? Är det Joakim Palme? Är det Lisbeth Palme? Är det Ingrid Klering Och vem är den här killen som satt längst fram till höger? Och i sådant fall, då faller ju åtskilliga saker i historier. Vad är det som faller? Ja, det är ju i förhör. Då faller åtskilliga förhör om det är någon. För Joakim Palme skulle ju komma senare då. Via... Um, jag skulle inte komma förrän efter klockan 12. Så att um, om det skulle vara honom, och är det inte honom utan Mårten, ja, då undrar man hur fick de tag i den här tredje killen? Vännen då? Var, var mötte de honom någonstans? Mm på vägen upp till Odengatan och säger häng med mig nu. Jag menar, det är många saker som, som får mer frågor men man får ju mer svar och kan säga att det här är felaktiga uppgifter i vissa delar. Då får man ju rätta till de uppgifterna. Och det är, finns... det är det rätt om Ulf Karlsson jobbade väl för Expressen? Stämmer det? Han var frilansfotograf och jobbade för Expressen om jag inte minns fel. Kan Expressen ha resten av bilderna från Ulf Karlsson? Mm, det vet jag inte. Jag tror att han lämnade in dem. De krävde in dem från polisen. Polisen borde sitta på alla bilder som Ulf Karlsson har tagit på samhällsbibeln. Ja, precis. precis, Och sen så var det andra bilder. Det publicerades i Göteborgs- posten eller göteborgs tidningen. För Aftonbladet sa det sedan att han inte jobbade som frilans för dem. Och det var någon tidning där som, som... Um, de hoppade på så att de tog avstånd ifrån honom där. Tog de avstånd ifrån honom? Ja. En frilansjournalist och ja, fotograf? Ja, ja, precis. Varför? Och det, ja, och det är en bra fråga. Uppenbarligen är det så att han hade fått att och de fick ju påtryckningar på tidningen. Ja, påtryckningar på en tidning från försvarsmakt eller från polis eller politiker mm. det kan ju leda till att man kanske håller sig noga med de här eh, mm. organisationerna. Jo, men, jo, men absolut. Jo, jo, men, o o o o, oavsett om det är Lisbeth som hoppar ur bilen 23.42, där bilderna ska ha tagits, 23.41, 23.42, mm. då måste vi ställa sig frågan, hur, hur fick Mårten Palme reda på att hans far var död när det påstås att hans mamma ringde från Sabasbergs sjukhus, typ tio minuter över tolv, hem och berätta dödsbeskedet. Då slår det ju hål. Så på ett eller annat, och då har ju folk sagt, ja men här bilden är tagen en timme senare. Är den tagen en timme senare? Nej. Vänta lite nu här, en timme senare. Då, då hade det varit fullt med reporter och tidningsteam där när de hade kommit. Då kan jag garantera att det hade funnits både bilder ifrån tv. Det hade filmats ifrån nyheterna. De hade kört upp kameror rakt i bilen på sidan och filmat alla som hoppar ur. De hade stått fotografer, ungefär 15 stycken till, garanterat, ifrån andra tidningar också. Så det stämmer inte. Man kan inte säga att den kom eh, 00.41. Det stämmer inte, för det var packat med tv-team där. Det var packat med tv-team. Då hade de filmat allting. Så det, det, den tiden är, helt, det är bara en vilseledande tid, utan det är 23.41-23.42. Och och som som, ambulansen, eller, som eh, Palme, foton är tagna? Som foton är tagna. Och, så, ja. och, då, och då är det det här problemet. <laughs> Varför försvann de andra bilderna och eh, hur kommer det sig att Mårten Palme befinner sig där? I, i bilen 23.42. Jag har ju sett en intervju med honom också, som SVT gjorde, eller om det var Sveriges Radio kanske. Och Då sitter han och beskriver hur han satt med sin mor och läkaren kom in och gav dödsbeskedet sex minuter över tolv. Den här intervjun har gått ganska obemärkt förbi. Och om det är på det sättet, ja då stämmer ju tiden och bilderna. Och då får man ju ställa sig frågan, hur kommer det sig att en polisbil hämtar honom när han påstod att han gick hem och drack det? Det fanns inga mobiltelefoner på den tiden heller. Nej nah. det... inte några direkta, inte som nej. vi har idag i alla fall. Nej, nej, nej. Det betyder att ett samtal ska ha skett på en gång. Mm. Direkt, om man hinner inte, om ambulansen anländer 23 och 38 enligt tider. Man hinner inte dit på tre minuter med en polisbil. Då betyder det att det är andra polisbilar i krokarna. Och det, då, då får man ju titta på förhöret där det sägs att de försökte få in Lisbeth Palme i en polisbil först. Men sedan blev det ambulansen. Då, då är det ju åtskilliga personer omkring som vet om att det är Palme och de vill hämta upp sonen. Men varför ska man då påstå att eh, man fick beskedet senare? Och sen vet vi ju då att, eller det påstås att han åkte till Gamla stan och sedan därefter. Det, det är ju trolleri med tiderna och vad är det som ska döljas? Vad är, vad är det som ska mörkas? Vad är det som är så viktigt? Vad kan du komma fram till om du får reda på att det finns bilder framifrån. Om tiderna, vad är det du kan dra för slutsatser i så fall? Är det någon, att det är någon mörkläggning eller vad, vad är det du tänker ja, på? En mörkläggning vet ju alla vid det här och oavsett så att, mm. att uppgifter inte stämmer. Men det skulle ju vara besvärande uppgifter om bilderna kommer fram och man ser exakt vilka det är. Vad kan, va, va kan, va kan man tänka sig att, att det kan bli för effekter av det? Ja, en åklagare skulle ju ta upp utredningen egentligen och säga, men vänta ett tag nu, du är här 23 och 41. Mårten, varför är du här på sjukhuset 23 och, 41. Och, och Och jag menar, du skulle inte ha kommit förrän senare, när du var i din fars lägenhet, eller i dina föräldrars lägenhet. Då får man ju tänka till, och alla, alla som har skrivit böcker och alla som är lite insatta. Då. Man kommer ju begripa klart och tydligt att det här är, det är enorma uppgifter. Då. Det ställer saker på sin spets rejält. Skulle, skulle detta kunna tyda på att eh, barnen Palme, då, eh, pojkarna Palme, på något sätt skulle kunna ha varit informerade innan om vad som skulle hända senare? Är det så man skulle kunna tolka dina tankar här? Nej, man, man kan i alla fall säga så här att eh, är det Morten Palme som hoppar ur där och klockan är 23.41-23.42, då får man ju faktiskt dra slutsatsen att tidningsartikeln med att han befann sig på mordplatsen kan stämma. Det är stor, stor sannolikhet, ja, att han gjorde mun mot mun mot sin far. Mårten Palme? Ja, det finns en tidningsartikel. Jag har läst ifrån den på min eh, kanal. En tidningsartikel. Där polisen har förhört honom och han har medgivit att han var på platsen. Men det innebär det att de har aldrig lämnat varandra utan gått tillsammans på något sätt. Men, ja, eller att man är... vänt och gått tillbaka. Om det stämmer. Jag menar, varför ska man gå ut och publicera det här? Och De pratade då med säkra källor inom polisen. Så att det är på det, det sättet. Mm. Jag tittar, det finns ju... Alltså, ja, när man läser litteratur på området här nu så, och även eh, de här handlingarna från Palmeutredningen, som finns ute i alla fall, det vi känner till. Man pratar ju om två ambulanser. Finns det anledning att tänka sig att det fanns fler ambulanser än två ambulanser den här kvällen? Någon har sagt att det finns ett A, B och C-scenario, olika tider med ambulanser. Och det är någon som nämner ordet say, på ambulans mm. Ja, det stämmer. Jag, har, eh, jag benämner A, A, B, C och vissa säger att det är två olika scenarion och så. Och, eh, jag skulle vilja säga då att det finns ju då tider som saknas. och då, Om man delar upp det här i två scenarion. Eller två händelseförlopp. Händelseförlopp A sträcker sig då mellan 23 och, och 46 då skottet faller till 23.25. Och, och då frågar man sig, varför sträcker sig inte längre? Jo, för att 23.25 så gick en meteorolog ut ur tunnelbanan på motsatt sida mordplatsen. Det är mellan 30 meter över gatan bara ungefär. Och då ser inte han några som helst ambulanser. Ingen folksamling, inga polisbilar, piketer, ingenting. Det är helt 23 och 25. Ja, och han tittar på klockan. Och det här är ju oerhört. Palmeutredningen har ju inte hört honom. Har du namnet på honom? Ja, absolut. Det är en känd meteorolog. Han gick ut och gjorde en intervju i Sveriges Radio. Så den intervjun finns ju att hitta. Och de var helt chockerade där i studion och de frågade honom om det här också. Men de klämde ju inte honom på lite tuffare frågor. Men, men han, det är en extremt känd meteorolog som jobbar i Stockholm och jobbar åtskilliga år. Så att chansen att han skulle missat det här, jag menar man går ut i tunnelbanan. Då missar du inte att, att flera stycken piketer och bilar och, och polisbilar och ambulans. Så att jag menar de bilarna har alltså antingen inte kommit överhuvudtaget och jag har ju pratat med en som säger att det kom en Volvo helt plötsligt istället för en Saab. Men om vi nu oavsett märke på bilen, om vi bara tar det här och säger så här. Enligt alla uppgifter från polisen så 23 och 23 så ska det vara poliser på plats. Det betyder att det ska vara fullt med polisbilar där 23.25 och, och ändå är det inte det. Han ser ingenting. Och då undrar man vart tog de vägen? Eller när kommer mm. de? Vart tog de vägen? Mm. För att Alla vittnen säger att ambulansen kom inom en till två minuter. Om vi säger att skottet gick 23.19. Vi säger att det är fel på bankomaten. Vi låtsas att det är fel på bankomaten med två minuter. Det är skott 23 Likväl ska ambulansen vara där 23-23-23-24. När han går ut 23-25. Då ska det vara fullt med piketer och med polisbilar. Och det är inte en enda på platsen. Kan det vara så att han tagit fel på tiden på sin klocka? Nej, han tittade, han tittade på klockan när han gick ut. Okej. Okay. Men det är samma sak med Gösta Söderström. Han påstår också att tiden är senare än, mm. än de officiella tiderna på, på mordplatsen. Mm, det stämmer och det är scenario B eller händelseförlopp B. och Det sträcker sig från 23.28 när en person stoppar Söderström på Kungsgatan till 23.35. Och, och Därefter så kommer ambulansen. Och eh, Då har vi de här två händelseförloppen. För nu får vi ställa oss frågan. Om händelseförlopp A är sannolikt, vad gör ambulansen på platsen i 15 minuter innan de åker? Förstår du? Mellan 23 och 19 till 23.35, eller det är mer 15-17 minuter. Eh, 15-16 minuter. Vad gör de på platsen där och varför försvinner polisbilarna därifrån då under tiden? För bevisligen så ska det ha kommit först en polis, sen ambulans och piketer. Då får man ju fråga sig, vart tog alla de vägen? Och varför stod ambulansen kvar i 15 minuter? På 15 minuter, då blöder ju en person ut. Han dör ju garanterat. Det viktigaste är alltid att få iväg någon till sjukhus. Och då har vi ju nästa scenario. Vi säger att händelseförlopp A inte stämmer, utan att ambulanser alla kom med händelseförlopp B. Då undrar man, hur kommer det sig att det inte kom någon ambulans innan Sollentuna-ambulansen kom? För den skulle ju ha varit larmad 23 och 24 eller tidigare, de påstår att de var där 23 och 27. då skulle ju den ambulansen från Sabbatsberg vara där innan. De skulle ju stå på platsen innan Söderström kom. Det hade ju varit två ambulanser där då. Men det var det ju inte. Nej, för Leif Ljungqvist påstår ju också själv att det fanns bara en ambulans när han var där. Mm. åt gången mm. i alla fall. Mm, precis, men då är frågan när åkte också Leif Ljungqvist därifrån? Var det efter ambulansen hade åkt 23.35? Eller stack han efter den första ambulansen och kommer tillbaka sedan? Och då är frågan så här. Då får man ju tänka sig här. Finns det... Ytterligare en ambulans än en Säpoambulans ambulans finns det så att säga. För Det finns ju uppgifter om att 912 aldrig kom till platsen utan att de vände. Alltså i 112? Ja. ja, från Sabbatsberg som blev utkallade. Mm. De, de vände, de åkte aldrig dit. Och eh, Om det har varit två ambulanser på platsen då är det ju bevisligen så att det är ju en ambulans som vi inte känner till. En hemlig ambulans och då är frågan vilket skeende var den där? Händelseförlopp A eller händelseförlopp B? Förmodligen i händelseförlopp A var den där eftersom jag litar ju på Östa Söderströms tider och hans kollega. Det litar jag på plus att man har ju sett listorna hur det asterixer och att det är på tillbaka skruvat tider med polisens egna listor. Ja. ja, precis, precis, precis. Och de påstår ju då enligt de tiderna att det skulle vara, om man räknar då, så skulle det vara någonstans mellan 3-4 upp till 10 stycken enheter i krokarna där senast 23 och 30. Och då hade ju återigen den här meteorologen mm. sett alla de här ambulanserna. Och kan då det vara så att den meteorologen har varit uh, lite tankspridd och tänkt på annat? Och... Nej, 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 nej. nej. Mm. Han, han berättade ingenting om att han skulle ha varit på krogen eller någonting. Överhuvudtaget. Och en klocka, den går inte mer än en, två minuter. Han, han, han skulle inte ha haft en klocka som går tio minuter fel. Det finns givetvis fantasimänniskor som fantiserar om allt. Att det, jo, men det har skett, fantasi, fantastiskt, klockan har förvridits, alla har fel och allting. Hela jävla världen går fel tio minuter. Men det, det stämmer inte. Utan jag tror på honom att jag tror på honom är också följande. Det fanns ett vittne utanför eh, Grand. Solos, så fanns det en plats en bit längre bort. Och det vittnet påstår sig ha sett i vart fall en ambulans åka förbi runt 23 och 26. Nej, det kommer jag ihåg. Vi gjorde en intervju med någon där som berättade det. Just det, stämmer. Ja, precis. Och Då har vi ju det vittnet. Som, som, och Det är tillförlitligt får man ju utgå ifrån. Och Då kan vi istället säga så här att den personens klocka kanske gick en minut fel. På 80-talet så klockorna gick klockorna en halv minut till en minut fel. Det var, man kollade ju då mot fröken ur ett par gånger i veckan i vart fall. Mm. Och, eh, då betyder det alltså att ambulanser har lämnat platsen vid händelseförlopp A. Då skulle ju det stämma, för han kanske inte gick ut 23.25, Metrologen från tunnelbanan på pricken. Det kanske var 23.25 och, och 45 till exempel. Men i vårt fall så är det, då är det ju tomt. Då, då är ambulansen på väg. Och likväl ska man då ställa sig frågan, var är då resten av piketen av den som ska stå där? Det finns ju ingen där, men ett vittne har sett en ambulans 23-26. Då är det händelseförloppet verifierat, att ambulans har åkt. Och då är det så att det finns ett vittne till som kom ut vid nästa film på biografen vid Grand. Nästa film som slutade. Och... Eh, har nedtecknat och skrivit att eh, när de satte sig på bion då, klockan nio, så hade det kommit in en eh, man i blå jacka. Eh, han var ljushårig, blå jacka, stor och vältränad. Och den, det är signalementet återfinns i palmutredningens dokumentation om andra personer som har sett honom. En blå jacka. Och, eh, han hade ställt, ställt sig och tittat ut över lokalen och de hade trott att han var polis. Och Sen så hade han vänt sig om och gått. Och då, hur, hur kan jag då sätta tilltro till det här? Jo, för att jag har kollat upp det här och det var bara jag tror det var 29 biljetter som var sålda till den föreställningen. Och Det betyder alltså att eh, 29 personer i biolokalen Ja, då är det ganska tomt. Då märker man om någon kommer in och ställer sig och tittar på alla. Jag menar, det är ju knappt två rader, 29 pers. Vilken bioföreställning pratade du om nu? Grand. Och 29 stycken budgetar är sålda. Ja, men det var inte till eh, samma föreställning som man på Alperna. Nej, precis. Det, för det för är flera vi... för där. Ja, ja, nej, nej, självklart mm. inte, utan det var en annan. Mm. På den föreställningen tror jag att det var 204 biljetter sålda och 188 mm. personer blivit identifierade. Mm. Så på det sättet. Och, och Det här är en stor tilltro. Sen när filmen slutar och de går ut, så hör de en ambulans som åker emot Bodengatan-hållet och de ser polisbilar som åker upp mot Kungsgatan. Då har vi ju bevisligen ambulanser som redan har åkt 23 26, och sedan nya ambulanser som kommer och åker runt 23.36. Om vi då tittar i de här anteckningarna från sjukhusjournalerna, handskrivna anteckningar från läkarna, Valin och alla som ligger ute som jag har visat i mina avsnitt och binder ihop. Där står initiala tiden 23.25. Det står även i Vindéns förhör och Vindén var ju då kollega med Gösta Söderström och åkte i bilen och han intervjuade eh, kirurgerna och de på plats, där uppe, narkosläkarna. Och då var det ändå som och han hade blivit kallad 23 och, 25. och se, Då är det förenligt med att en ambulans har lämnat runt 23 och 25 och ropar, vi kommer nu, vi är på väg. Eh, I händelseförlopp A. Hänger du med? Ja, ja. jag har tiderna här. Ja. Då är det förenligt med vad den doktorn Wallin säger, då är ju händelseförlopp A ganska solitt spikat. Mm. Sen sker ju det här märkliga att Wallin ändrar sig med 10 minuter och skriver 23.35. Och och då är det mer förenligt med att ambulansen åker, enligt Vindén som, och i förhören där de säger 23.35. Det är alltså två skeenden som har skett, men det vet ju inte Vindén och Söderström om. De har ingen aning om det. De var ju inte där så där tidigt. De, de kom ju efter halv. Så det, och då har vi ju då, eh, och det här vittnet också från Grand som ser ambulansen åka 23.35, 23.36 där om krokarna. Hon ja, står på samma sida som Grand och tittar ut. Ja, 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 hon hör ambulansljuden och sirenerna. Och de andra sirenerna och polisbilarna de kommer då, va, åt, åt, uppåt Kungsgatan. Och, eh, vi har ju då sedan LAC-loggarna eh, där de loggar in. Det och har är Anér gått igenom att de skulle anlända på sjukhuset 23.38 och, och sedan ändras det då till 23.35. Men vi säger 23.38. Och sen så har vi då fotografen Karlsson som är på sjukhuset där uppe. Och Det är väl självklart när fotografen Karlsson kommer dit vid halv, runt halv, och, och det står ju inga ambulanser där, för då hade ju han fotat allting. Han har ju tagit allting, han var ju på uppdrag. Han var, han var ju dessutom, om inte jag minns fel, en person ringde och berättade för mig, han hade varit i lumpen med den här Karlsson, han var ju då militärutbildad fotograf, om det enligt de uppgifterna jag fick. Och Vem vet, han kanske hade uppdrag att fota någon form av övning under den natten. Det vet vi ju inte. Du har jag diskuterat att det var en kuppförsvarsövning på samma ställe som Tunnelgatan, och Precis, en gatan, Precis. Mm. någon stay behind-övning eller kuppförsvarsövning. Och han har ju sin fru med sig där och de åkte runt. Och, och, men oavsett, man blev kallad dit och det borde ha blivit ganska, ganska så snabbt. Och, och hur vet jag då det? Jo, för att på Expressen så hade personer ringt in 23 och, 26 och sagt att Palme var skjuten. Och Sen så hade det ringt åtskilda personer, kanske fyra, fem, sex stycken, telefonen hade gått varma bara någon minut efter. Och Då får man ju ställa sig den här frågan också. Hur kommer det sig att polisen släppte iväg alla vittnen om de var på platsen 23 och 23? De hade ju krokat alla vittnen på direkt och sagt, ni går inte en meter, vi ska ha era uppgifter. Det betyder alltså att det finns vittnen till en händelse som har skett innan 23 och 26. Att Palma blev skjuten att han blev bortförd med ambulans. Och De vittnena vet inte vi idag vilka de är. De går runt. De, de ringde ju från telefoner, eh, från telefonkiosker. Och de har ju ganska säkert ringt LAC-banden också, 90 000, och sagt, vi var här, här, det har skjutits en person här, kom nu, statsministern är skjutarna och Palme är skjutarna Allt det här måste jag ha gått in på LAC-banden. Och det är ju de, det finns ganska säkert i de här 3 timmar och 20 minuter material som är kvar, som är hemligstämplat, som jag, jag får inte ut. Det här materialet är hemligstämplat alltså. Ja, alltså? ja, de släpper inte ut det. Och skulle jag få ut det så, så är det um, uh, utskrifter bara och de lär ju vara så maskade så det är ingen idé. Det är, du jag... menar att det skulle man kunna se om det var en kuppförsvarsövning först? Nej, man skulle kunna se och få tag på vittnen. Och vittnen också? Mm. Ja, vittnen som ringer in på telefonkiosker. Mm. Ja, vad, själv... vad jag menar är att då kanske... De här vittnena säger någonting som kan tyda på att det är en kuppförsvarsövning först. Ja, de kan ju säga de kan ju ge oerhörda uppgifter om, om eh, händelseförlopp och ambulanser. Jag menar, har du en, en, eh, har en person som säger ja, skotten gick då och då, ambulansen åkte 23 och 24, mm. då får man ju ifrågasätta också varför ambulansföraren ropar enligt LAC-bandet 23, 28 och 30. Ja, vi är på väg nu. När han teoretiskt eller, har åkt åtskilliga minuter senare, då är det en tidsklapp, Då får man ju undra, vad hände med den här ambulansen då i sex, sju minuter eller åtta minuter? Eh, vi kan räkna till och med uppåt tio minuter om man räknar ankomsttiden på Sabbatsberg. Vad gjorde ambulansen under den tiden? Mm. Det spelar ingen roll hur dåligt man kör i stan. Det är, man hittar upp till Sabbasberg. Till och med jag hittar han som är skåning. Ja. Jag kan gå ganska snabbt eller cykla och kör bil ganska snabbt upp till Sabb. Absolut, så jag menar då, då all, det här knäcker det mesta. Och det är, det är mm. ett av skälen till varför LAC-banden är hemliga. För att det är ganska säkert. Personer som har ringt in från telefonkiosker har de ringt in till Expressen och till tidningarna. Jag menar då är det självklart att de har ringt SOS också och berättat om det här. Och då finns det alltså åtskilda vittnen som inte är identifierade som springer runt. Så och, vi och som vet, kanske skulle kunna uh, tala om för oss vad som uh, har egentligen ja. har hänt. Ja, precis. Om de kontaktar av oss så här många år efter. Det, ja. Frågan är ja. om, om, om deras uh, uh, källa kan man säga på det sättet, att den är tillförlitlig efter så många år att de inte har gjort sig i kast och berättat vad de har sett. Mm. Det kan ja. också bli ja. konstigt. Ja, nej, ja, nej. Ja, ja, absolut inte. De kanske inte har hängt med på tiderna och det och litar på den officiella serverade saken. Så jag menar, det, det är klart att man ska tro på dem. Var, varför inte? Jag menar de, de ger ju bra information och, och äm, det är uppenbarligen att, att har, de inte, och har de dessutom lämnat information till palmutredningen då kan man ju beställa ut de förhören. Se vad de har lämnat för information. Om de existerar, de förhören, och inte har förkommit. Jag berättade för dig för en dag sedan också. Jag fick in ett uh, mejl här från en person som hade ytterligare uppgifter och visste var mordvapnet var vad som hade hänt under kvällarna, Det är också någonting som kanske vi kan återkomma till om personen i fråga hör av sig igen. Mm. Ja, absolut, absolut. Ja, nej, det är ambulansen, för att runda av det lite grann, mm. det, det är ju faktiskt att säga, man får ju tänka antingen är, är det en ambulans på plats i händelseförlopp A eller så är det en ambulans på plats i händelseförlopp B. Och eh, då får man... Har ja, vi säger också? 2335. Ja, det är ett vittne då, om vi säger C, se som ser en ambulans åka. Och då får man ifrågasätta lite vittnen kanske, som stod vittnen stilla eller sprang de upp för trapporna på en gång? Har det sprungit flera personer under tiden? Eh, vad har personer gjort under tiden här, Så under de här åtta, tio minuterna? Hur många vittnen har sett allting och försvunnit mm. innan poliserna kom? Eller kom det poliser från början och i sådana fall varför tog de inte vittnesmål och allting? Och om de kom från början, ja, då borde ju Söderström ha mött upp åtskilliga kollegor. Och ambulans, jag menar, då hade man ju inte behövt vinka in. Så ja, ja det finns ju uppgifter som talar om att det är två ambulanser. Och då har vi ju det här att den ena checkar in uppe på Sabbatsberg. Samtidigt som den andra ska finnas ner på Sveavägen. Och ta upp Elof hand. Ja. Behöver det vara ett teatermord bara för det? Nej, det kan ha varit en operation. Någon annan form av operation. Det kan ha funnits en ambulans som var där om det skulle bli skottlossning i form av någon något gripande av personer. Va? Det kunde ha varit någon operation gällande utländska säkerhetsagenter och det skulle bli något gripande. Då ville man ha en standby ambulans om det skulle bli skottlossning eller våldsdrama och sen så var man tvungen att ta de ambulanserna så att säga eller ambulanserna och hoppa in. Det kan ha varit åtskilliga saker. Mm. Men, men att det är två händelseförlopp, det är mycket som talar för det nu. Verkligen. Det man kan säga är också att Gösta Söderström som är första polisman på plats. Han, han verkar ju mycket trovärdig både på tider och på alla andra uppgifter han lämnar. Jag har ju pratat med eh, Henry, hans son också. Och, eh, det, ja, de verkar inte ha fått någon information, de här poliserna om att det skulle finnas någon övning på plats innan. Eh, i alla fall inte innan de kommer ner på mordplatsen. Frågan är bara, borde inte fler poliser som är i närområdet ha fått reda på att det sker en övning nere på Sveavägen, Tunnelgatan? Så att de på något sätt var informerade. Vad tror du? Jo, det borde de givetvis ha fått. Men det kan ju även ha varit Barbro-gruppen som var på plats och opererade och eh, var ute och tittade i knarkträsket runt klara kvarteren. Eh, men de kan, även, de kan även ha haft dubbla uppdrag. Övervakning och eh, utredning av, av knarkare. Och, och, ja, de kan ha haft dubbla uppdrag så att säga. Vi har fått fler tittarfrågor här. Vi har, vi har några stycken att gå igenom. Um, det gäller en kille som heter Ingmar. Han frågar så här. Gösta Söderström säger i hovrätten att sedan kommer ambulansen och de gör sitt jobb. Därefter åker de till sjukhuset. Han nämner aldrig två ambulanser. Av rättens domare, Birgitta Blom, blir han, blir, blir han behandlad som något som katten har släpat in. Hon måste ha missat den dagen hon fick utbildning i värdegrund och människosyn. Likaså när Anders Helin frågar Gösta Söderström vad orsaken är till hans sjukdom. Vad i helvete har det med mordet att göra? Jävla översittare, skriver Ingmar. Vad har vi för kommentarer till det, Matte? Nej, skandal. Mm. Skandal. Jag har ju sett på nätet och filmer hur han berättar och allting. De gick ju hårt åt honom. Mm. Han är en kugge. Mm. Han har ju någonting som inte... det är han skulle inte vara där egentligen. Nej, nej, nej. nej. Och hans kollega också. Så att, att de ställer och frågar om han är sjukpensionerad och varför det Jag menar, det är, mm. det är ingenting med saken att göra om han är sjukpensionerad eller inte. Han har sett det han har sett. Det är inte honom mindre kredd bara för att han är sjukpensionerad. Varför försöker de förminska hans värde och hans vittnesmål? Nej, de ska ju karaktärsmörda honom och, och nedvärdera hans uppgifter. Och jag menar Det spelar ingen roll om du är sjukpensionär, äh, har panikångest, äh, ja, gud vet vad, vad man blir sjukpensionerad i dagens läge för. Äh, nu för tiden, så, så, men det spelar ingen roll. Har du sett vad har du har sett? Har du nedtecknat tid? Han hade där till en kollega som sen kontrollerade sitt armbandsur gentemot fröken Ur när hon var i på polisstationen, om jag inte minns fel. Jag menar, då finns det ju två personer. som backar. Den ena backar ju upp Söderström. De gick ju på honom hårt. Riktigt, riktigt hårt alltså. Så att det är, det är förskräckligt behandling Men det är så de gör. För folk sönder och samman. Så det är bara att räkna ut vad både du och jag kommer få framöver för behandling och smörja och skitsnack. Mm. Nej, för att om det är så att man sitter på uppgifter som är obekväma för makten så ser man ju också till via hantlangare, både åklagare och, och säkerligen och domare att man får eh, hamna i lite sämre situation. Så att man ska känna att man att man, eh, så att säga blir övertygade om att man har mindre betydelse. Mm. Ja, absolut. Ta till exempel så här. Vi kan ta ett exempel. Vi säger att jag till exempel släpper en ljudfil mm. där, där det nämns uh, mörders namn eller det visar att, att uh, det är uh, en konspiration eller, eller det visar att flertal poliser är involverade eller i vart fall att personer har kännedom mm. uh, om det här. Då kommer ju skilja om det här få genomslag, då kommer ju åtskilliga personer försöka smöra mig sönder. Mm. Inte det för att det särskilt mycket. Jag, jag skiter i det på riksvänska, Lycka till. Mm. Uh, men men uh, det kommer ju målas upp. Va? Sen kommer givetvis pressen göra, vända sig och smutskasta och mm. göra allt de kan för att dölja det här. För det får inte komma ut. Och, men det vet ju jag. Och det är jag ju beredd på den dagen jag råkar få fram någonting i alla C-banden som skulle kunna vara så komprometterande. Så att eh, vi får ju se. Alltså det, är, det är ett system som är felaktigt och därför är det bra att fler tittare delar och det så att man i vart fall har 10, 15, 20 000 på sin sida av tittarna som kan backa upp en och skriva brev eller ja, kanske hjälpa till och få ordning på en ny palmutredning eller hjälpa till om man säger så. Jag säger något i den här program bara för en liten tid sedan. att Du hade studerat kläderna på Lisbet Palme och även på Olof Palme. Du hade tittat på ingångshål på, på olika ställen. Eh, det jag tittar på nu här det är ju också att det är någon som skriver in till oss att det fattas klädespersedlar på Olof Palme i, i efterhand då. Eh, Känner du till någonting om det här? Ja, det är, många, ja faktiskt, det är många som har tillskrivit mig. Vad hände med mössan, eller Olof Palmes mössa? Var tog den vägen? Och Det är en bra fråga. Jag har ju tänkt på det. Det är många som har sagt att han hade mössa på sig. Och, och det. Var, var tog den vägen? Vem plockade upp den? Var tog den vägen? Jag, jag har försökt hitta information om, om det som beslagstogs på sjukhuset, men jag har inte riktigt fått klarhet och sett att det skulle befunnit sig någon mössa med där. Vad jag däremot har hittat är ifrån teknikernas undersökning, att de längre in på Tunnelgatan hade hittat en mössa med öronlappar. Och då undrar jag om det var Olof Palmes mössa som låg där, och då, Om det skulle ha varit det, då undrar jag hur tog den sig dit? Hela vägen dit från motplatsen in till, till bakom barackerna och utanför Bohemia där. Och där låg även ett par byxor. Och det kan ju vara någon som hade haft ett par byxor och drog dem över sig. Så sprang han där bakom, tog av sig dem och skaffade andra kläder, andra signalement. Jag vet inte, de hittade åtskilliga grejer där. Jag tänkte, var, lite var det eller Vad var det för byxor? Nej, jag fick aldrig klart för det mm. riktigt. Det är typ vita byxor. Men det, det såg också ut att vara um, någon mössa där som hade någon beskrivning liknande mördarens mössa. Eller ena skyttens mössa. Och så tror jag att det var någon skor, damskor eller sånt. här. Så, um, ja, det var, det var lite märkligt. Men det är många som har frågat vad som händer med den mössan. Så om det är någon som vet eller har läst några dokument som jag inte har läst eller kan hänvisa lite till både dig eller mig så kan man i alla fall titta vad som hände med den där mössan. För att någonstans bör den ju ha tagit vägen i alla fall. Området kallas ju för träsket. Mm. Det har gjorts under alla år. Och mm. ett träsk, där kan man väl kunna hitta ett annat. Mm. Absolut, men man borde ju inte glömma en mössa från statsminister som ligger precis på en mordplats. Vart tog den vägen? som man kunde fälla ner. Vart tog den vägen? Vi har en kille som heter Bernt. Han skriver så här. Äh, Palmemordet blev ett trauma för honom. Han var i området hela kvällen. Jag önskar att jag hade gått mordvägen tillbaka när jag lämnade Karelia fem minuter innan mordet. Jag la märke till vissa saker innan och efter målet men kan inte koppla dem till målet tillräckligt. Men en sak vet jag, och det är att det kända offret ställde till det då folk ville se mer än vad de gjorde. Vad kan det betyda? Ja, att gå på Kareli är sig själv ett trauma, men om man säger så. Om man säger så. Jag har själv gått på Karelia. Faktiskt träffat några trevliga finskor högst upp där. det fanns en, Dansgolvet låg allra högst upp och baren det om jag inte minns fel. Så att gå på Karelia, det var, ja, och vakterna där, de hade ju knegat hela tiden. Och de jobbade även under Palmemordet. Så, så att, men, ja, trauma, jag vet inte. Vissa tar det här extremt hårt. Och vissa känner att jag kanske skulle gått och lämnat uppgifter tidigare. Det finns, det finns många som har sett mycket, som och tänker, varför har inte jag lämnat de här uppgifterna tidigare? Varför har inte jag inte gjort det? Och nu, de har alltid tänkt, ja, men vi ser vad Palmeutredningen kommer fram till. Vi ser vad de kommer fram till, för det är kanske är någon annan som lämnar någon uppgift, så jag slipper göra det. och Då kan det gå att lösa, bara jag slipper. för vi, Tyvärr är vi så att man, ja, men det var, kunde de skjuta dem, då kanske jag hamnar i, i, i trassel och då vågar inte jag lämna uppgifter. Och så läggs Palmeutredningen ner. Och sitter de där snopna och tänker så här, ja, varför lämnade jag inte uppgiften? Då slåss de med samvetet. Förut slogs de med en rädsla av att bli hotad och kunna råka illa ut, eller karaktärsmördade och sånt. Men nu slåss de med ett samvete och tänker, varför gjorde jag inte det här? Och då är frågan, vilket kommer vinna? Om samvetet vinner så är både du och jag redo att ta deras berättelser, koda och lägga ut, det gör jag på en gång. Absolut. Det. Och eh, sen behöver de inte vara mer så rädda för folk. För jag menar, då är den biten eliminerad eftersom man kodar det och det är källskydd. Så alla vittnen runt platsen kan ju med gott samvete kontakta både dig och mig. För vi går ju inte ut med deras namn. Absolut inte. Det har vi bevisat med, med, på olika sätt med olika människor. Just, Varken precis. namn eller ä, bilder lämnar vi ut. Därmed kan vi ä, förställa röster. På mm. Det har vi gjort med agenten till exempel. Mm. Han kanske låter något yngre än vad han är ä, när han har varit med på våra paneldebatter och liknande. Mm. Så att det, finns. Med, det finns yes. mycket man kan göra och då är det så att jag uppmanar återigen alla vittnen som ringde in till tidningar och sprang till telefonkiosker. Alla vittnen som har sett, bara om det är så i en ambulans eller personer som har stått vid hörnet. Tänk inte, ja det där kanske är, redan finns nedtecknat av andra. Tänk inte så, tänk istället vad du kan göra själv. Mm. Tänk inte vad alla andra har gjort. Utan tänk vad du kan göra istället. Hör av dig nu, för att alla pusselbitar, det ger ju lite. Eh, en, en större, Bild, så, att säga. så tveka inte, utan kontakta nu, för att det är inte säkert att både du eller jag håller på med palmutredningen i 5, 10, 15 år. Det känner jag att jag inte kommer göra. Jag, jag har en ganska klar bild av vad som har hänt. Jag vet vilka som är involverade till stor del. Det, det är inte så svårt att se med mörkläggning eller att gå igenom förhör med olika förhörsledare och sånt och sedan räkna ut både en och två saker och sen alla C-banden som berättar. Så jag menar, nu är det, det är hög tid nu att träda fram och lämna uppgifterna. Det tycker jag. Det jag säkert kan jag bara berätta att det är en Palmemordskonferens igång i Stockholm den 25 februari 2024, nu år. Uh, och uh, där kommer jag själv att medverka uh, som gäst, eller ja, betalande gäst kan man väl säga. Och där får vi träffa alla de andra uh, som pratar om Palmemordet. Och där har vi kanske en möjlighet. Och det finns och kvar fick jag höra också. Så att de som nu är, sitter på uppgifter kanske skulle kunna vara med där. Uh, och bara vara... Uh, helt inkognito lyssna och se vad det är för människor som håller på. Kanske välja någon av dem som är där. För att sen kunna ytterligare eh, ta kontakt med någon som de vill eh, prata med. Om man nu sitter på lite uppgifter som man själv tycker kan vara lite känsligt. Jag tänkte så här. Vi har en person som skriver, det finns ett ordspråk som lyder enligt följande. Upprepar man en lögn tillräckligt många gånger blir det till slut sanning. Det kan ju gälla både för ett teatermord och ett riktigt mord. Mm, verkligen. Det kan ju gälla för alla misstänkta också. Och de som har pekats ut. Och ja, men... de vittnena som, som har avgivit någonting, om de får upprepa det tillräckligt många gånger så kan det bli en sanning också. Absolut. absolut. Det, det är också som så att när man tittar igenom förhören <laughs> som gjordes de första förhören, så sig sig förhören och uppgifter utelämnas. Instinktivt tänker man ju då som vittne att förhörsledaren ställer ju inga frågor om det här och då var det säkert inget viktigt. Och då förtränger man det. Och det är ju fel. Det kan ju vara extremt viktiga uppgifter. Och så där ser man ju då att det ett mönster. Och det är ju helt okej okay att man får ju tänka till och lämna så mycket uppgifter och därför är det uppgifter som man till och med har lämnat till palmutredningen men sen i efterhand har kommit på att ah, det här glömde jag att berätta och det blev bara ett förhör. Då kan det också vara värt att lämna dem till oss. På det, på det sättet, för då kan ju det ge lite motvikt också. Så mm. det är återigen, bara för att man upprepar en miljard saker officiellt så behöver inte det stämma, utan det kan ju vara de här pusselbitarna som vittnen har som väger över åt ett annat håll. Vi har fått en, en intressant frågeställning från en, en person. Det finns tusentals som blivit dömda efter felaktiga vittnesmål. Där vittnen har varit helt säkra och som DNA senare har ställt allt till rätta med. Tänker främst på ett fall i USA där man har satt bra många år, där en man satt bra många år enbart dömd efter att vittnen pekade ut honom. Bland annat för sitt utseende och särregna kroppsvrakt. Här tänker jag lite på Christer Pettersson. Eh, jag, jag tänker bara lite högt här. DNA sa senare något annat och man fick tag på den riktiga mördaren. Finns massor av sådana fall. Det som gör Pettersson och Engström, alltså Stig Engström, Skandiamannen, osannolika som mördare är att man kan omöjligt veta att palmen skulle gå på bio och sen gå hem utan livvakt. Det kan ju diskuteras i och för sig. Sådan slump tror åtminstone inte jag på. Paret Palme gick en bra bit på andra sidan gatan. Samma sida som biografen Grand. Pettersson hade slagit till redan där om det hade varit han. En aggressivt påverkad Pettersson hade slagit till direkt. Mordet var utfört av en liten sammansvetsad grupp och man lyckades med det mesta. Planering, utförande, att komma undan samt att hålla tyst. Ensamma galningar och missbrukare gör misstag och åker alltid fast. De saknar kunskap om att utföra ett statsministermord och dessutom att komma undan skriva den här personen. Det var mycket ett. Har du några synpunkter här? Matt? Ja, det bästa stället att skjuta på det sättet hade varit direkt vid korsningen innan kyrkogården. Sen har du åtskilliga gator att springa upp, springa höger, springa ner gatan hela vägen bort till, äh, äh, vad heter det där, Handelshögskolan, baksidan genom parkerna. Ja, det är väldigt lite folk där. Jag har gått där många gånger själv. Absolut. där är mer folk vid Tunelgatan, Sverigevägen, där korsningen, där det här har hänt. Ja, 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 ja. Springer du den vägen där, det finns inte en chans. Du kan inte följa efter Du skulle ha haft en motorcykel och de kör ju inte under vintren. Och de har inget på eller spikes på hjulen. Eh, Så det hade ju varit bäst bästa att springa, springa där, den vägen. Och sedan hela vägen bort mot Odenplan. Jag hade kunnat sprungit upp uppåt på Precis, ja, jag ja, tänkte det på det också. Blandare är med, gått in på någon krog där på direkten. Mm. Så att um, det, det, är, det är det absolut bästa. Och det är mörkt i kyrkogården där. Det, det är, nej, det här var alltså planerat på det här stället. Det var planerat av olika skäl. Mm. Men alltså, varför tror du man väljer Sveavägen Tunnelgatan? Tyder det på en ensam galning eller tyder det på ett Ja, De har ju filmat det här såklart. De behöver ju bra belysning för att filma för att kunna verifiera att de har skjutit en kille. Eller om det skulle varit ett teatermord, fått mm. folk att tro att, att uh... titta här har vi bildbevis på att han är skjuten. Sen är det ju motljuset därifrån också så att säga. Så att uh... det är svårt att se. Men är... Så att jag menar, på ett eller annat sätt så är det ju lite som en uh... En vald plats och det vet vi då att uh, det finns vittnen som säger att, att uh, Holmer och Ness ja, sågs där en vecka tidigare. Vi vet också att biobesöket um, att, uh, var planerat sedan en vecka. Sen givetvis är det smart att springa upp för trapporna upp, upp till Brunkebergs. Det är uppåt det. det hade ju varit. Kanon alltså. Det är, så det, det är ett valt ställe. Och då måste man ju ställa sig här frågan. Var det verkligen då menat att vara ett mord? Eller skulle det varit ett gripande istället? Som man ville filma. Jag får så. filma, det låter lite grann när du pratar om film som att det är någon form av troféfilmning också. Jag fick ju höra det av en kille som hörde av sig till mig för ett tag sedan. Att han påstår att man har gjort en troféfilmning av, av mordet på Evert Ja, men det behöver inte ha varit en troféfilmning. Det kan ha blivit så. Det kan ha varit en film för, för att filma någon form av överlämnande. Och då vill man gärna ha en bra belysning, så att säga. Så att man ser, så att man kan identifiera. Det så man har lurat Olof Palme till plats, menar du? Eller? Ja, man kan ha följt efter honom. Misstänkte. det var ju tankar om att han skulle ha varit spion för öst. Det vet man ju inte hur intrikat mm. den ordningen hade varit, med den Forsberg och hans hemliga operation. kan ju ha bestått av att se om det var någon som kom fram och lämnade någonting till Palme, eller om han lämnade någonting till någon annan. Det vet man ju inte. Det kan ju ha varit den här övervakningsoperationen. Och eh, Det kan även ha varit andra personer, som de fick information om, som skulle träffas den platsen och då såg de att okay, han är på väg åt det hållet. Det är många bitar, men, men att det skulle vara ett planerat mord, ja, det visst, av en liten grupp, men inte av de andra grupperna. Jag tror att det är många lager och många grupper som hade helt andra idéer och så blev de grundlurade och var tvungna att städa bort både det ena och det andra. Absolut, och sen skydda folk. Därav allt det här kaoset med tider. För tittar man på andra författare som, som vi bägge har läst i någon form så tyder mycket på att det har varit en kontakt tidigare på plats. Så att man har haft en dialog med någon. Mötescenariet menar nu Ja, jag menar mötescenariet. Ja. Ja. Mm. Lena Andersson har skrivit om det. Hon skriver det här som en fiction istället för fakta. Mm. Och Då räddar man sig, om man nu vet någonting om det här, genom att skriva fiction istället. Och en jag del har ju skrivit fakta. Ja? Mm. Jag kanske ska sätta fiction på mina LAC-band också. Ja, då, då kanske man tror på dem. <laughs> och de som då eh, tycker att det låter lite obekvämt. Ja, mm. yeah. Men det är många författare som skriver fiction Ta och titta på Anders Jalaj till exempel. Han har ju en väldigt gedigen militär bakgrund. Och uh, han skriver ju ibland saker och ting som får inte att hoppa till. Uh, han är initierad på många sätt. Och samma sak är det med Jan Geo också. När man har läst hans böcker om uh, hur ska man säga, agenter så uh, uh, ser man ju också att de sitter inne på ganska mycket information. Och då är ju frågan, ska man skriva fiction för att få folk till att tro på verkligheten? Ja, det är väl ingen dum idé. Man kanske får gå åt det hållet, att man utgår från att det är fel. Mm. För att visa att du har rätt måste jag först visa att du har fel. Mm. Men jag ställde frågan till, till Lena Andersson också, jag sa, sa till henne på, ute på Lidingö, hon hade en... en liten begivenhet där hon gick igenom sin bok. Den senaste boken hon har skrivit i alla fall. Om mm. mordet på Palme. Jag frågar henne, alltså, du, du kan få rädda dig ganska mycket här att inte få kritik för att du har faktafel eftersom du skriver fiction. Jag fick inget svar på frågan. Nej, Nej men det är, ju, det är ju listigt att skriva det under fiction. Så att jag menar det, är det, ja. Sen förvränga namnen också, då, då är det ju ganska grön, att säga, om man säger så. Men, men samtidigt på LAC-banden, där, där kan jag ju inte förvränga namnen, utan det som kommer fram, det, det kommer ju fram. Det är ju sagt av personer just den kvällen vid sambandscentralen, eller bakgrunden på motplatsen och eh, på LAC-larmcentralen. Det som sägs det sägs och de som presenterar sig med namn och säger det, det går aldrig att bestrida. Utan det, det är hard evidence. Det är solida fakta så att säga. Så att det, man kan aldrig komma undan det. Och Jag kan ju bara återge i text vad andra personer säger. Och det behöver ju inte betyda då att det skulle vara någon form av förtal eller någonting. Utan jag utgår ifrån att det är sant eftersom de säger det vid den tidpunkten. och Jag har ju eller sett bandet ifrån polisen, så jag får utgå ifrån att det är korrekt. Så Sen ligger det ju i allmänhetens intresse mm. att eh, ta reda på allt. Och jag utgår ifrån att det är sanna uppgifter, eftersom de inte hade en aning om att 37-38 år senare fanns teknik som kunde ta fram vad de sa. Så... På det sättet så är det vad som sägs och vad man kan uppfattas höra ur alla C-banden. Det är, det är hård bevisning om man säger så. Mm. Det är beroende på vad som kommer fram. Vad som har fram. Mm. Många, många säger också att, att det är helt omöjligt att få fram de uppgifter du har fått fram. Men du har ju en speciell eh, teknik för att lyfta fram eh, olika människor på olika frekvenser ja så att det är svårt det är, Någon som säger att det är extremt svårt det är personer som inte vet någonting om audio. Utan de, de lyssnar på någon, någon dansband och så är det inget med det. Va? Utan det, det är inte, eller ja, det är svårt. Det ska jag säga, absolut, det är det. Men är det så att ingen pratar och man har personer i bakgrunden. Då går det, om det finns fragment, att förstärka upp de fragmenten och ta fram dem. Sen vissa fragment blir bra och man kan förstärka och vissa fragment är sämre och hörs sämre. Sen är det så att man kan också skära bort personer som pratar och gå ner djupare och ta bakgrundsreflektioner. Mm. Och där beror det också åter på hur många fragment som man kan bearbeta. och Bearbeta upp till en bra nivå så att man hör. Det behöver inte betyda att man, att man kan sända det på internet för att det är, det är så pass svaga signaler och svaga talsekvenser så att man, man kan inte sända det på internet. Det går inte att trycka upp det för då drar man sönder de här svaga fragmenten. Man måste sitta och lyssna med hörlurar. Då, och då, då är det ju då många tittare som säger att ah, vi vi hör ingenting och vi kan inte höra det här. eller Man vet inte om eller... Och då är det är ingen idé att ens sända det då, så att säga, eller skicka ut det för att Kanske enbart 10-20 procent har ett par riktiga hörlurar som du har och kan skruva på med någon förstärkare eller köra på en stor stereo. De flesta använder ju mobiltelefoner nu för tiden. Och Det mm. finns ju inte en chans att jämföra energin i en, högtalar, en högtalare som du har hemma gentemot mm. en mobiltelefons högtalare. Det, det går bara inte. Jag det kan är... bara visa hur mm. mina ser ut så här. De, de, det här headsetet jag har är väldigt bra, det utesluter alla möjliga ljud utifrån. Jag hör helt perfekt, jag skulle kunna höra en knappnål falla i de här högtalarna, som jag, som de portabla högtalarna jag har på mig här. Mm. Det är nästan mm. sådana man måste ha för att kunna på något sätt höra små detaljer som du pratar om ibland också. Det är väl därför folk inte hör, för att de inte har riktig utrustning för att kunna lyssna. Precis, precis. du har täckta hörlurar. Mm. Och de, de är säkert dämpande med någonstans mellan 30 och 40 decibel och det, det är ganska mm. mycket. och, och då, är det ju, då får du en helt annan ljudbild när du sitter med täckta hörlurar eller i ett tyst rum med öppna hörlurar men, men de är professionella. då du har en platt ljudkurva, då, så att säga. de är inte anpassade för disk och ha hög bas. eller så. Eller? Utan en så platt ljudkurva som möjligt. Jag ser på Lina att du har en ganska platt ljudkurva på de där. Och det, det är professionella, alltså, så att säga. det, det är de är designade elementen. Då, så att säga. Och eh, Högtalarna då inuti. Eh, det är ju då, det, det, det är då viktigt. Och, och Därför mycket kritik som jag har fått är lite oförtjänt faktiskt. För att mm. folk tänker då, tänk själva att ta någonting som har skett för 38 år sedan. Gå in igenom en, en, en uh, uh, i bandinspelningen där så att säga och plocka upp bakgrundsröster. Ta bort brus, toner och den här pilottonen. och Man ska ta ut signaler och allting och sedan så ska man då bearbeta de här fragmenten då, väldigt försiktigt, så att du inte förstör mm. och, och, och Plocka upp dem och sen så ska du då förstärka upp dem på, till en sådan nivå, så att du hör. Det kräver lite pillighet och, och lite jobb. Det är, ingenting som, som, det är inte som att gå in i en studio, där allting är perfekt och sen gnäller folk och säger, Ja, ah, det var lite ljud där eller lite eko där eller reverb. Eller, lite sånt här. Det är inte sånt, utan det är helt annat. Det är olika tekniker. Men då kommer vi till frågan, kan man göra det här? Ja, absolut. Sen de som säger att det inte går, det, de vet inte vad de pratar om, eftersom jag bevisligen har gjort det här, och det är inget mer med det. Det kan jag göra, jag kan ta fram åtskilliga saker och separera frekvenser med mina programvaror mitt framför ögonen. Jag gjorde ju det och skickade in en film till en åklagare gällande mordet på min far, för att hoppa in lite snabbt där. Så jag skickade ju då en liten film till honom och det, och eh, jag vet ju inte vad som hände med det innan, men jag pratade med honom om den här tekniken och allting och då frågade jag honom, tror du på den här tekniken som NFC kan bekräfta? Ja, sa han, jag tror på den här tekniken, absolut, men jag har faktiskt ingen stor uppspelningsutrustning här, utan jag har bara min lilla bärbara dator och mina Jabra-hörlurar som man är tilldelad. Och det hade krävts en förstärkare då och, och annat. Det, det, även om du har ett bra Bang och Olsen eller ljudkort, och, jag menar det, det spelar ingen, ingen roll, va? Du, du måste ha lite mer energi för att trycka upp den här signalen till en sån nivå så att du kan uppfatta det med kursen och, och hjärnan då, så, att säga, så att du kan bearbeta. och Det är det många, många inte har, för de flesta använder mobiltelefoner och tyvärr så räcker det inte till. Och därför har jag då varit sparsam med att lägga ut många ljudklipp från LAC-banden för att merparten av den fragmentstyrkan kommer behöva en sån energi så att det är bara de som kan spela dem på CD-spelare och dra på sina 30, 40, 50, 60 watt-högtalare. De kommer höra. Eller täckta hörlurar som du har med kanske någon förstärkare. De kommer höra. Alla med mobiltelefoner. Ja, vissa som har de senaste mobiltelefonerna kan höra några av de där klippen garanterat. Det, det säger jag, men har man lite äldre mobiltelefoner och lite dålig signalstyrka i den och det, det vill inte säga att mobiltelefonerna är dåliga, eh, utan det handlar bara om att man måste ha mycket energi för, för att få upp den här styrkan i dem. Det är där ligger. Mm. Och det ligger. På det sättet så är jag sparsam. Jag tänkte på en sak här. Åklagarna har de så, dåliga, eh, så dålig ljudutrustning, så att sånt här, om, det är, om man nu kan leda någonting i bevis med de här eh, bandupptagningar och den, detaljnivå som du har. Om inte åklagarna kan lyssna på det här själva för att de inte har teknik till det så kommer ju alla människor att gå fria som finns med på sådana här band. Ja, det stämmer och det är precis, det är helt korrekt och det eh, sker ju och har ju garanterat skett inom rättsapparaten och det är det jag också kämpar för, för att jag vill se till att varenda åklagarkammare ska ha ett avlyssningsrum. De får sparka ut någon som inte gör någonting och är på, på svenska för de verkar väl inte göra så mycket ändå. Och, och eh, sedan utrusta ett rum med, med ett par ordentliga högtalare, eller i vart fall en eh, CD-spelare. Det är en inte... bra utrustning alltså tekniskt sett så de kan höra de små Ja, just precis. Och då kan man ha en CD-spelare. Då behöver inte ha någon extremt dyr CD-spelare. Behöver... De måste komma ifrån det här, ljudkortet och den inbyggda CD-spelaren de har. Det, det funkar inte, det, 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 det går inte att säga så här, ja, alltså det, det, det går bara inte. Du måste kunna ta en CD-skiva eller en datasticka, stoppa in den i en extern CD-spelare eller USB-mottagare, ha en DAC eller hörlursförstärkare där du kan skruva upp, och sedan ett par bra hörlurar. Det räcker. Det räcker. Då har du tillräckligt bra. För NFC, då ställer jag sig den här frågan. Tror du att NFC, som tjänar 1500 spänn i timmen, varje tekniker, och, eller de drar in NFC, tror du att de lägger de här extra 3-4 timmarna på att bearbeta en ljudfil när de vet att åklagaren de med sin undermåliga utrustning inte kommer att höra något? Skulle de göra det? Nej, det skiter de i. Det är blankt. Då tänker jag på nästa grej. Eh om inte åklagarna kan höra det men får tillgång till sånt här material så de kan höra allt det här mm. så kommer nästa nivå och det är ju det som går till försvarsadvokater det som går till domstolen i domstolsförhandlingarna. Jag har ju själv suttit i både förvaltningsrätt och tingsrätt. Det är ingen bra utrustning de har rent tekniskt sett så jag tror att där behöver man väl också ha några speciella man har kanske speciella rum när det gäller just den här tekniken, om det gäller spionerisaker eller ärenden kring, kring att någon har överlämnat någonting via nätet på något sätt, att man har pratat om någonting så det är inspelat. Det måste ju finnas ganska bra teknik när det gäller både FRA och NFC och liknande. Oh ja, oh ja, oh ja absolut. Och nu, nu menar jag då inte att prata illa om NFC på något sätt, det är inte det jag menar, mm. utan jag menar ju bara, ska du som ljudtekniker gå the extra mile för någonting, det vill säga mm. göra extra mycket, när du ändå vet att energinivån och, och ljudkortet inte kommer att kunna trycka upp det arbete du gör? Mm. Jag menar, de är överbelastade med så många uppdrag, de måste göra så mycket de kan åt alla håll med alla uppdrag de får. Så det skulle ju behövas 10 tekniker till, eller 20 tekniker, det anser jag. Och Därtill så är det ju som så att det blir mycket roligare som ljudtekniker om du vet att de väntar ett tag. Här sitter ju en åklagare och de har så att de kan skruva på ordentligt. Då kan man ju, jag menar, då kan man ju även ta de här uppdragen och, ta, och förstärka upp riktiga riktigt svaga signaler än att bara göra en hörbarhetsförbättring. Då kan man ju veta att det är bra om jag verkligen går ner på djupet här och tar upp den här reflektionen av en röst som säger jag ska döda dig eller jag skjuter dig i huvudet. Då vet ju de att det här kommer åklagaren höra. Det här kan jag verkligen leta efter nu så att säga och då lägger jag in ytterligare delar i den här arbetsbeskrivningen som hörbarhetsförbättring. För en hörbarhetsförbättring det är egentligen bara att förbättra hörbarheten och jämna ut rösterna, men de, är, de har ju kapaciteten, NFC, att gå ner och göra frekvenssepareringar och plocka upp bakgrundsröster. Det är inte ett uttal om det, men det är ju väldigt sparsamt. Det vet ju inte åklagare om, de här teknikerna, och det vet ju inte utredande poliser om heller, förundersökningsledare. Jag har ju pratat med åtskilliga och de har ju sagt, vad är det här? Det här vet ju inte vi om, det här är ju inte klokt. Och sen har jag pratat med NFC och de säger att ja, de får ringa oss, men vad är informationsbladet till alla åklagare? Vad är informationsbladet till alla förundersökningsledare och alla vålds, grova våldsbrottsrotlar? Och då är vi där igen. Vissa Får de reda på det då kommer ju vända åklagare och varenda advokat som har fått en, en, sin klient dömd, Så säger att det var flera här och det finns på eh, SOS-samtalet, det var flera i bakgrunden, Ja, men vi hörde ingenting, nej, för att det var en hörbarhetsförbättring, men gör man om det här och bearbetar det här en gång till, kan det få fram som både friar och fäller gärningsmän, eller och friar de som är oskyldigt dömda. Mm. Så att, men så allt som har lagts ner i pengar på rättssystemet och allting, så har de inte ens ett par riktigt bra hög, hörlurar, högtalare och en hörlusförstärkare och en extern, så står det inte ens något sånt på varje åklagarkammare eller varje lokal polisstation. Och det ska jag säga och det står jag för, det tycker jag är skandal. Jag tycker det är skit på riks svenska. Någon som har all den här utrustningen, det måste ju vara eh, kontraspionaget I, i alla länder. De har väl utrustning som både räcker och, och blir över kan jag misstänka på detaljnivå. De lär väl har samma utrustning som du, Matte? Ja, det har de garanterat och de har till och med bättre utrustningar. Det finns ljudbehandlingsenheter du kan köpa. De kostar mellan 80 och 120 000 spänn. Och det är extremt mycket pengar om man säger så. En sådan enhet har ju inte jag, 80 till 120 000, jag har ju programvaror som, som alla andra kan, som håller på med forensisk audie eller och förstärkningar som man kan ta in, så att säga. Men behöver ju inte åklaga, det enda åklagarna behöver göra det är ju så att säga att låta NFC kunna ha tillräckligt med tekniker och jobba upp ljudfilerna ytterligare och, och ge åklagarna alltså en chans att kunna höra allt och kunna ta korrekta beslut. Till exempel en kille som är dömd, alltså, det var flera här inne i så han att det hörde inte jag. Men hade han hört det hade han ju kunnat fria den killen på en gång. Det hade inte ens blivit någon utredning. Han hade inte blivit fälld till exempel. Och, och det hade kommit fram åtskilliga bevis. Så att det måste ju till en ändring för vi ligger ju efter. Det räcker inte som, som, som åklagare eller förundersökningsledare att man sitter med en, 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 en bärbar dator med en diskett och säger jag har ett par Jabra-hörlurar eller det. Det räcker, det räcker inte alls. Det räcker inte, du behöver kunna kruta på ordentligt. Du behöver ha en extern hörlursförstärkare som ligger någonstans som du kan ta till dig och i sådana fall koppla in. Eller ett externt extern ljudkort som du kopplar in med plug and play på datorn och sen vidare till ett par hörlurar. Då får du någon form av, av fair chance att kunna höra de här svaga signalerna som finns. Det är där ligger. Har du någon gång, Matte, funderat över varför eh, alla de som sitter med samma teknik som du aldrig har lämnat in uppgifter till palmutredningen? Det måste ju ha varit bekant för eh, ja, åklagaren Krister Petersson till exempel. Han måste ju ha fått kännedom om allt det som du sitter med idag. Det borde de ha kunnat avlyssna för många år sedan med, med den tekniken som du har idag. De kanske till och med hade bättre teknik tidigare och han har kanske fått in den här informationen. Varför tror du aldrig att vi har fått information om, om att det du har kommit fram till att det har legat på palmutredningens bord eller på på bord på, på till exempel kontra FNR, ett FRA. Ja, jag kan säga så här i alla fall att man får sig frågan varför har inte LAC-banden under de här åren skickats till nationellt forensiskt center eller SKL som de hette tidigare som har utrustning. Varför har de inte skickats till FRA eller militären, underrättelsetjänsten, SÄPO? De har ju också egna tekniker. Varför har man inte gjort det? För oavsett tekniken idag och tio år sedan så hade man även för tio år sedan kunnat få fram tillräckligt som hade räckt för att kunna vända hela utredningen 300 grader om man säger så eller 180 grader och det, de hade klart och tydligt eh, kunnat jobba vidare med andra säkrare spår. Så, så att det, det är definitivt så att de, de har inte skickat banden till starkare analyser för att de vet att det kommer fram information då som är så graverande så det är, är det en skandal. Skandalen uppdagas då alltså. Det är där det ligger, Matte, och det får väl bli eh, de sista orden för idag. Eh, och Ni där ute som tittar på de här programmen och tycker det är intressant, eh, det vi pratar om, ställ gärna lite fler frågor så kommer Matte troligtvis att besvara alla era tekniska frågor. Och även det som vi har pratat om här idag. Finska damerna här. Vi har pratat om människor som har blivit felaktigt dömda efter felaktiga vittnesmål och DNA som kan binda människor till olika saker. Vi har pratat om Gösta Söderström, första polismannen på plats. Vi har pratat om ambulanserna uppe på Sabbatsberg. Vi har pratat om Eh, fotografen Ulf Karlsson och de bilder som tyvärr inte har kommit fram ännu som kanske skulle kunna bevisa vem det egentligen är som kom upp vid olika tider på Sabbatsbergs sjukhus och tillsammans med vem. Som sen också skulle kunna ställa saker och ting till rätta eh, ja, med tanke på alla de frågetecken som finns kring den här utredningen. Vi har pratat om, om vittnesuppgifter eh, Ja, och eh, persedlar som har försvunnit från Olof Palme eh, i samband med att han blir upplockad på Tunnelgatens vägarvägar och ända fram till Sabbatsberg och sjukrum och, och liknande. Och eventuellt om någonting kan ha eh, åkt iväg längre ner på, på Tunnelgatan, om det är möjligtvis där några av persedlarna har eh, förkommit eller Uh, Matte, har du några sista ord innan vi stänger ner butiken för idag? Jag tror att de som är intresserade av Palmemordet eller nyfikna <kör> kommer att uh, se klarare här under vårkanten. Det tror jag. Du har lite grejer på gång om jag har förstått allting rätt? Ja, en svensk tiger. <laughs> ja, det är bra tack Matte och så hörs vi snart av igen. Ha det gott.